Hej hej allihopa och välkomna tillbaka till det kyliga vinteräventyret i Subnautica Below Zero. Det är jag som är Danne på kanalen med Stashek och idag så ska vi minsann gå och kolla långt där borta, 260 meter bort. Det finns en supply case där borta. För som alla, om ni såg i episode 1 så har jag fastnat här i vintern och vi har just byggt klart våran sån här sea glider och nu får vi inte köra med den. Åh, så nice. Och vi ska, vad är det här för någonting? Vad i hela friden är det här för någonting? Titan Holefish. Hello. Oh my god, kolla på den. Oh, send help. Okej, jag ska göra det. Kan lite vara med. Ta den där. Och så ska vi andas lite grann. Och så ska vi säkert under. Vi har också en ny syretank. Så vi kan gå mycket längre. Vilket jag tycker är galet nice. Vi ska ta lite creeper med tillbaka tror jag. För det är okej. Där var weird. Vänta, vart är jag? Var jag? Ja, den är den och jag såg inte först. Okej, vi måste uppandas. Sen, faktiskt inte i och för sig. Vi har fått så galet mycket större. Den här tanken, den mer än dubblade vårat syre... behov. Våran syre. Och det känns jättebra. Här har vi någonting. Vad är det här? Lampa? Jaha. Dropbox. Okej. Okay. High capacity. Ooh, syretank. Nice. En bättre. Violent bill. Violent bill. Okej. Okay. Oh, precursor technology. Okej. Okay. Weird. This is news to me. Oh my god. Ska jag våga gå ner där? Vill spelet verkligen att jag ska gå ner där? Är spelet så crazy? Ja, jag tror minstan det, men vi ska andas först. Vi måste pröva. Kan jag hoppa? Jag kan hoppa med det också, va? Nope. Ska vi pröva? Vart på hålet? Där är hålet. Nu kör vi. Hello! Det är jag som är Danne! Okej, kan jag ta bort bara själva? Nej, okej. Okay. Vad är det här? Okej. Okay. Jag skannar den bara för att, jag vet inte varför. Men jag känner mig taggad. Bloodbrute. Okej. Okay. Vad trevligt att den här, att det är just blood gold. Gosh dang, det var inte gold i den. Oh! Laser cutter! Nice! Det var bra gånger hit in. Tre bitar, det kommer att ta lång tid. Oh my god, och så kommer jag titta ut härifrån. Oh my god, jag känner redan klaustrofobi på gripandes. Oh my god. Oh, gå tillbaka. Okej, okay. 30 sekunder. Ja, men det är kanske egentligen ganska länge, men jag känner ändå att det går det inte. Jag har lite klaustrofobisk tendens här. Oh, vi måste upp nu. Vi måste upp på direkten. Oh my god. Oh my lord. Oh. Oh gud. Vad är det där borta? Är det en till grej? I've got a lead for you. An alien sanctuary in the Twisty Bridges. 200 meters down. I need to go back to the research site. I can't let you. Why not? Boss's orders. We're trying to keep you alive. Only because salaries cost less than lawsuits. Is that cynicism? Oh, men det är bra. Friends down there. Oh. They're just not human. Två, tre, fyra, fem. Haha. Okej, okay. All right. Bra. Vi kan lita på vår kompis i alla fall. Hon är en bro. Hon är en riktig bro. All right. Var tittar vi tillbaka till våran bas då? Oh my god, det är under ytan. Här vill vi alla bo under ytan. Åh, oh, gud bra. Oh my god. All right, det kan vara bra. Okej, okay, vi kör lite snabbare med den här. Åh, oh, Jesus, vilken... när jag såg att det var bara is för mig. Den paniken alltså. Nej, huvva. Hit var vi i alla fall. Okej, okay, det var det som jag såg först inte vad det var för modul typ. Okej, okay, bra. Då ska vi se här. Vi kan nu... bygga high capacity. Det måste vara glas, silver ore om jag inte hittat. Tusans elände. Det är säkert där borta någonstans där vi var. Åh nej, jag tyckte! Jag är i försiktig kanske det jag skulle göra nu när jag tänker på det. Okej. Okay. Men det var jag försökte göra table coral sample. Men det kunde inte som inte hugga loss dem förut. Okej. Beacon kan vi göra nu. Bacon. Equipment, det är det vi vill göra. Det är high capacity så vi kan dyka djupt. Så vi måste ha glas och silver. Men glas kan vi fixa. Easy peasy lemon squeezy.
för vi har mer också tror jag. Ja, precis. Och så behöver vi Silver Ore. Det är Silver Ore som är vårt quest. Vårt quest just nu då. Okej. Okay. All right. Lägger jag över, tack. Så. Okej, okay. Bra. Vi har kvar pengelingen också. Hello. För jag tror att då, vi måste inte bara vara duktiga på att leta. Jag har aldrig varit duktig på den biten. Vad gör den här riktigt? Du kan alltså lägga fram så vi kan få hitta typ en väg tillbaka, en grotta. Så det är ganska bra. Ska vi chansa bara för att rakt hitåt? För ditåt är den, där har vi varit, så då går vi rakt emellan. Bra chansen tänker jag. Så får vi bara hitta någon bra punkt där vi vågar gå långt ner och kolla. För jag vet inte, silver är inte jätte rare i andra spelet egentligen, men så att i det här spelet, jag har ingen aning. Okej, jag måste upp, kolla lite läget på luften. Är det bra med luft uppe? Bra, okej. Så här under kan vi vara. Wow! De här är ju verkligen suspicious! Super suspicious. Okej. Okay. Kan man... Okej. Okej, hej kompis. Du vill tugga på mig, va? Nej. Jag tror han vill tugga på mig. Jag tror han tugga på mig. Han kommer efter mig, han tugga på mig. Okej. Vänta, vad är det för ljud? Jag känner igen det ljudet. Jag känner igen det ljudet, hör du. Nej, det laggar! Gud. Silver Cup, yeah! Kolla. Här nere händer grejer. Där är en till grej. Lagg. Okej. Okay. Jag tror att vi ska laddas in nu samtidigt. Kolla här. Åh nej. Var det inte en sån där syregrej här någonstans? Där har vi en. Vi ska bli fara upp. Gud vad det laggar. Det är verkligen det här området. Men vi får tänka oss att det är early access. Och sen min dator är ganska bra faktiskt. Så det kan jag inte skylla på. Men det var en grej till här nere. Den kan vi ta. För det här finns något vi kan... laggis. Eller var det här vi var? Nej, jag tror inte. 30 seconds. Det tror jag inte. Men de här är nice. Okej, det händer mycket grejer här tror jag. Okej. All right. Jag vet inte om jag hinner ta... Wait, what? Do you see anything? Some alien structures dotted about. I'll see where they lead. 30 seconds. Kom igen. Okej, jag måste på riktigt hit, måste ta mig uppåt nu. För jag måste vara uppe och bygga en bättre tanken tror jag. Guld. Okej. Vi måste bara ta oss uppåt. Där. Fel. Vi måste ta oss uppåt. Uppåt. Det är en sån där. Vi tar den först. Så djupt ner. Då biter du efter mig. Det är lugnt. Okej, det är lugnt. Vi har det här hörni. Vi har det här kompisar. Lagga. Ta en grej. Jag har inte bråttom. För laggar så mycket här nere för jag kan inte lagga klart någon gång. Någonting är upp till mig. Okej, bra. Jesus säger jag bara. Ni där måste ska bli min lunch. Du ska bli min lunch. Och någon ska bli mitt vatten. Vart har vi dig? Du ska bli min lunch. Hur mycket har vi? Har vi plats? Då kan vi ta lite grejer. Bli på en. Och så tar vi lite grejer. Så. Så nu är jag. Effektiva Danne är framme. Så den behöver lite vatten. Vi ska göra en till Blaberfish. Där har vi en. Du kommer inte undan. Det värsta jag såg en massa av den där växten där nere så jag kan göra mer batterier. Vilket stör mig för jag känner mig så stressad för jag måste ju gå ifrån. Jag måste ju andas, det är som en grej som är trevligt. Så det är väldigt tråkigt. Men, då vet jag att det finns grejer där nere i alla fall. För det var dit de snackade om att vi ska fara. Vilket känns sjukt nice! Okej, så det vi vill göra nu. Equipment. Vi vill göra en high capacity O2 tank. Så. Vi ska bygga lite grejer först av det som vi har så vi får plats. Med de här stora sakerna så att vi blir av med dem. Typ vi gör en fiber mesh bland annat. Och sen så går vi till våran tank, eller våran sån här. Och så går vi hit och så tar vi in den sån. Så tar vi in sån.
Så tar vi in sån. Nej, jo, okej, så. Och sån. En sån. Och en sån. Tillbaka. Så, jättebra. All right, så det vi ska göra nu är se vad som behövs. Standard, här ska vi ha glass, just det. Det gör vi en sån. Och två stycken kvart. Japp. Helt fel, vi ska gå in i... Jaha, jag måste ut i mitt inventory. Okej, okay, jag förstår. I get it, man. Rymsen inte. Självklart inte. Okej, okay, lägg tillbaka dem. Så, och så gör vi så här. Och så har vi den dit. Hej. All right. Och sen så gör vi equipment. Och sen... Åh, oh, kom igen! På riktigt! Okej, okay. Sulfur kan vi snurra in. Vi kan snurra in en sån. Jättebra. Nu då? Jesus Amalia, säger jag bara. Jag gjorde inte, jag tog inte ens ut det. Vad är mitt problem? Förlåt. Så, mycket fram och tillbaka nu, men det är okej. Okay. Det är okej. Okay. Okej, okay. High capacity, all right? Nice. 45 är standard, och nu har vi den här. Ooh, 135, så är det 90 mer luft. Det är helt crazy bananas. Kolla repair tool. Det kan vi göra alltså. Nice, så kan vi göra Crystal Surfer. Det tog vi ju. Genius. Plocka alltid på er allt som ni hittar i såna här spel. Alltså man, det ger en så galet mycket längden. Så. Jättebra. Och nu kan vi göra så här. Vi kan göra en repair tool. Nice. Mop. Kan vi laga någonting? Säkert något vi ska laga sen. Så det är sjukt bra. Okej. Okay. Så är det något mer nytt här vi kan göra? Tror inte riktigt att det är något som inte... Vi måste hitta mer. Wiring kit kan vi göra sen. Vi måste hitta mer silver bara. Men vad ska man ha det till? Det är mer det. Just nu har vi som ingenting som vi inte har byggt som verkligen behövs. Nej, precis. Så. Vi gör lite vatten. Vi gör lite vatten. Det blir så gott med lite vatten. Vi ska kanske ha ett batteri till i och för sig. Nu jag tänker på det. Vi kan också göra... Kan vi göra lite cured? Ja, kan vi göra. Varför inte? Lite salt. Det blir godare mat också. Så har vi en cooked hopfish. Hopfish. Har vi en till? Nope. Okej, okay, för då tänker jag mig... Vi ska ju egentligen haft det till batteri. Men också ha ribbon plant. Okej. Okay. Ja, men då börjar vi med att äta cooked. Och sen så har vi vatten. Ta till vad? All right, sen har vi våra vapen här nu. Och det är frågan för den där. Alltså, den är inte dålig. 90 sekunder mer. Huh. Inte illa. För 5 öre. Har vi plats med allt det här nu då? Vi har ett batteri kvar. Vad var det jag kunde göra med dem där nu då? Varför? Det var någonting som stod bara. Men det kan du göra med sådana. Med corals. Där. Computer chip. Vi har gold och copper wire. Vi kan göra en sån i och för sig. Varför inte? Vi har ju guld. Vi tittar med en guld. Japp. Då har vi. Så copper wire. Så tar vi så där. Nice. Då får vi bli av med lite utrymme också för att bygga det direkt. Då gör vi en copper wire. Det är bra att tänka så att vi har mer utrymme. Så vi bygga sån där grej som jag aldrig kommer använda. En liten storage grej som är ute flytandes. De är inget bra. Eller de är väl bra egentligen. Det är bara att jag är lite... Nej, jag vill ha en bas. Sån är jag. Så är det de... Vi kan ha kvar de här. Så har vi kvar batteriet. Precis det vi vill ha faktiskt. Ah, spara igen vatten. Så, bra. Där, perfekt. Perfekt. Nu hör ni, nu ska vi ner bort igen, tror jag. det är ingen mer, det är den vi ser. Men de sa att det var en tillgrej. De sa, hon reagerade för att hon var där. Hon bara, det är någonting där nere. Jag tänker mig att vi lika gärna behöver ha lite, helt enkelt. Så får vi bara kika ännu djupare. För nu kan vi gå riktigt djupt. Om jag då tar med diskgrejen. För den lär ju visa vägen tillbaka, tänker jag. Vi fick säkert den ganska early on. Just för de säger till mig som spelare. Danne, du ska ner i grottorna. Och så tänker jag, okej. Okay. Vad spännande. Och så blir jag lite nervös. Och sen så, ja. Resten är historia. Helt enkelt. Vi kör ner här. Okej. Okay. Här ska ni se. Oop. Oh, okej. Okay. Hello. Här är samma ställe. Okej. Okay. All right. Inte igen! Nej, laggis! Laggis! Gud. Sluta lagga. Okej. Okay. För här har vi... Oh. Det är så mycket som händer här nere, tror jag. Det är det som är grejen. Plus det är alfa, som sagt, så vi får tänka på det lite.
Det kan bli lite laggigt ibland. Lite laggigt. Okej. Okay. Det är så mycket nya grejer. Alltså det är helt crazy bananas, hörni. Wow. Hallå. Passing 200. Åh, det ska vi inte ner, tror jag. Jag vågar inte. Oh my god. Kanske, okej, nu blir det laggis. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Jag blir så nervös nu, hörni. Jag måste hitta en massa grejer här nere. Någonting spännande ska vi hitta här nere i alla fall, så är det. Men det är frågan på vad. Så jag måste ju vara duktig på lite mer syregrejer, tror jag. Det är det som mest känner att jag måste försöka utnyttja att de här grejerna finns. För de är ju gjorda för att man ska ta sig runt så mycket som möjligt. Tackar. Vad mycket fyller den upp? Jag har inte kolla. Tusan, jag ska tänka på den så. Gold. We found some gold. No! Inte till. Nej, laggis. Laggis. Au! Okej, nu har jag piss under 80. Så tar upp den där. Upp, så är det 20 till en sån typ. Det här är inte typ en grotta. Nej. En till surfer, nice. Tack, hejdå! Ah! Det är exakt samma ställe. Jag tror inte det. Kan vara. Lite svårt att se vart jag är alltså. Jag har ingen koll, jag bara kör just nu. Men det är också det som är kul i spelet, man kör på. Man gör sin grej. Det finns inga regler. Det finns inga lagar. Ursäkta? Det är jag som gäspar, inte ni. Ta deras språk så det är okej. Hallå. Okej, här verkar inte vara så jättemycket nytt i alla fall. Det var väldigt många såna här i alla fall, det uppskattas. Boop. Jag tror jag bara ute nu. Tackar. Okej, om jag får hitåt då istället. Vi får utforska det här hållet. Det var mycket sådana där syre grejer där. Det uppskattas galet mycket alltså. Okej, nu har vi redan gått. Hoppa far förbi er. Danke. Här har vi en till också. Nice. Här fast. Batterihimlen kan jag säga. Men du, vilken latch och lite ställe. Boop. Okej, jag stickade på. En till. Dille. Japp. Nej. Nej. Nervösa Danne är framme. En till haj. Det är en haj. Riktig haj. Okej. Vi stickade på. Vad är det där? Okej. Det hängde i luften. Oh my god. Den där måste vi kolla på. Jag struntar i hajarna. Jag biter på mig just nu. Det är okej, jag måste kolla på dem där. Jag bryr mig inte om hajarna. Kolla på dem där. Jesus. Hej. Kompis. Rock puncher. Oh my god, yes. Det var fantastiskt. Titanium. Hajarna verkade låta mig vara i fred. Jag har ett till batteri i och för sig. Så vi kan vara lite. De här verkar bara buggat ur. Det är okej. I don't care. I do not care. Limestone. Nej. Vi vill bara vara under ytan. Hittar vi någon loot? Under ytan. Det finns ingen loot. Okej. Woo! Alright. Det är uppe en bas. What? Kan vi gå upp här? Ja, så lustigt det ser ut. Vad är det här? Det var varmt, men... Alright. Det är en bas där uppe. Nice. Kom igen. Okej, vi kan gå upp där borta istället då. Jag tänkte först bara, har de bara cut me off? De visar någonting vackert och sen får jag inte vara med. Burn up.
Okej, vi måste börja till den där. På något sätt måste vi kunna komma upp där. Det tror jag inte var ett problem. Det kan ju bara gå upp här, tror jag. Japp. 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 Japp, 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 japp. All right, nu snackar vi. Vad är du för någonting? Ingenting? All right. That's cool. Behöver inte alla vara någonting här i livet. Nej, just det. Du kan inte vara en blomma. Du kan skanna dig, min kompis. Hej! Hej! Lite creepy att de tittar på mig sådär faktiskt, men... All right, jag tror inte de vill mig någonting illa. Så det är Coolio. Coolio. All right. Här, vi måste upp till basen. Jag bryr mig, det får också bli en längre episod. Jag bryr mig inte. jag kan inte sluta spela det här spelet. Det är så galet nice. Är det något grönt där vi kan loota där nere? Eller är det... Nej, det har inte spånat in ordentligt. Jag är med. Så det här är i Early Access. Det är Early Access som sagt, så... Det är mycket som är lite weird. Mycket som är lite laggy. Det känns som det blir mindre laggigt efter jag ändrade förra episoden. Tror att videon ser bättre ut nu. Tycker det ser ut som det skulle kunna vara det i alla fall. Så vi håller oss till det. Kan vi ta det här? Nope. Hur tar vi oss upp? Här? Hallå! Det är oss med Danny! Ja! Haha! No way! Alright, då ska vi först kolla i de här. Innanför. Någonting? Nope. Okej. Okay. Då går vi in. Japp. Ursäkta mig om jag kränger mig på. What's up? What's up? Fabricator, open locker. Det kan vara min nya boss. Nice. Nice. Vi kan inte... Okej. Okay. Multipurpose room. Officer. Ah, nu börjar allt det här. Det verkar vara en bas här verkligen, så vi kan... Locker. Kan inte använda dem. Weird. Vänta, what? Vad hände? Kan jag inte? Ja, ah, nu. Nu är det bara skanna allt möjligt igen. Boink. Åh, kaffemaskin. Fantastiskt. Ska vi ta den där? Det kunde vi. Yes, det där uppe. Nutrient block, nice. Got in. Kolla här. New blueprint. Åh! What? What? Får jag kaffe? Nej, nej, kaffe, nej! Ah! Åh, jag fick ett kaffe! Va? Body heat plus 50? No way! Ah! En till. Ta en till, ta två. Det är bra, vi fixar det. Oh my god, yes. Så chef. Så galet chef, hörrni. Åh, det här är min nya bas, säger jag bara. Det andra, det är en håla. Det var lite synd att det var så långt i vattnet bara, men... Så länge jag kan lära mig att göra nya grejer här, kanske så. Vi bygger vidare, vi bara tar. För man vill ju vara i vattnet, för det är där man kan hitta grejer. Här uppe verkar det ganska chill. Thank you. New blueprint acquired. Ah, tror jag gjorde sån här. Det var andra kärren, men konstigt nog. Så, bank. New blueprint acquired. Får jag stå kvar för det? Jag vill ha ett kaffe. Give me den kaffe, man. Det lär ju vara så här temporär grej att man måste liksom... Måste användas efter ett tag, eller innan ett tag, tror jag. H2 minus, what? Kom igen. Why? Wow, okej, det hyllade upp ganska ordentligt. Så har vi törsta av kaffe, det är ju inte så. Alright, det är bra. Kollat mig vidare hit. Så det var minst en trappa här borta. Kan vi inte gå upp? What? Kan vi inte gå upp för? Not cool, Joe. Om jag vill då? Åh! Jag vill bara upp och kolla! Det är ju det värsta coola stället ju! Kan vi göra...
tools, typ en builder nu. Så vi kan komma upp. Laser cutter vill jag bygga. Jag har inte fått något annat. Nej, vad tusan. Så det här var inte det vi skulle. Det var, jag hittade bara värsta coola stället. Oh yeah. Och vi gjorde lite kaffe. Du vet, bara det är ju win. Kan lämna den. Vi kan stänga den här. Hålla värmen inne, så att säga. Sån är jag. Artig husgäst. Men jag vill ju verkligen upp till den där. Tycker jag var jättefräckt ställe ju. Kan jag inte bara få... Åh, oh, gud. Jag kom upp. Okej, okay, bra. Kan jag scanna? Scanna. Nope. Den här då? Wow! Ser du där uppe? Vad är det för någonting? Okej. Okay. Det var ganska coolt i alla fall. Vi tar oss hit upp. Och vi, vi går ännu högre upp. Känns som att vi går i vatten plötsligt. För här är det ännu mer grejer. Okej. Exchanger. Utbytare. För vad? Exchanger, det ser ut som en raket. Okej. Rocket needs repair. We have repair. Repair tool. Let's take the repair tool. Ah! Va? Ser jag typ hur vi byggde den? Repair här också, jag förstår. Waiting for cargo. Okej. To send. Okej, okay. Ja, men skicka några såna här då. Och kaffe. Och så kan du få... men du kan få lite guld och en koppar. Så. Varsågod. Vad kommer hända nu? Wait for cargo. What? Det fick cargo. Ja, to send. Så. Meh. Andra sidan kanske i och för sig. Nope. Request då. Kan jag få request? Nope. Okej. Ja, men jag fattar ingenting. Send. Kanske är specifika item som skicka i och för sig. Vad vet jag. Skicka. Bip. Wait of a cargo. Ska det vara vissa grejer? Nej. Kanske måste vara det. Jag har ingen aning. För det här är samma ställe, va? Jupp. Det är den kommer åt här uppe kanske. Nej. Okej, det verkar vara någon sorts beacon i alla fall. Kanske just den man kan trycka på, för den är ju någonting annat ändå. Okej, okay, pröva. Någonting. Nope. Ingenting. Okej. Okay. Jag vill bara veta. Jag vill veta mer. Där nere är... Okej, jag tror... Ja, för dit kan vi gå för att komma längre bort från våran bas. Men det är frågan om vi vill det. Det är frågan som finns här borta. För jag har ingen aning. Kan vi ta lite... Vi har ett vatten, va? Japp. Fullt vatten. Jag har ingen aning. Ingenting kan sändas. Den lever om. Skickas automatiskt, kanske. I don't know, man. Kan gå åt vänster där borta, tror jag. Jag ska kolla vad cool planeten är där. Gissar sig bara. Gud vad den. Blipp. Olika mönster hela tiden. I don't get it. I do not get it. And neither do I care. Det är lugnt. Jag vet inte vad man kan få för någonting. Så att, du vet, vi förlorar ingenting när vi inte vet den här gången. Ja. Var det värt det? Ja. Det gick fort. Hallå. Är det samma kompisar? Förlåt. Det är samma kompisar. Vad som skyddar sig från snön ser det ut som. Vad fräckt.
Kan jag inte se jag också typ hur mycket jag fryser eller någonting? Jag ser ingen sån mätare. Men jag vet att jag vill ha lite kaffe. Mm, jag fryser lite mindre. Fantastiskt. Wee! Right, det var lite fräckt. Oh. What? Gjorde illa så mycket varann den där lilla höjden. Och så värsta ljudet. Keep jag på en till. Oh, fantastiskt. Hörrni, vi gör så här. Vi avslutar den här episoden här. I nästa avsnitt. Då, oh my god, okej, det här händer grejer. Då tänker jag mig att jag ska hoppa ner här. Och se vad som är åt det hållet. Och det kommer bli ett mysterium. Det kommer bli spännande. Och egentligen borde jag hålla mig inne, känns som. Det är blixtrad under och magisk under. Men det löser vi. Det blir jättebra. Jag vill titta på det här avsnittet. Tycker jag det är ett roligt avsnitt. Så lämna då en like så jag vet det. Och var inte rädd att säga en fin kommentar nere i kommentarerna. Det är så. Det görs med andra ord. Hejdå!